Det är liksom en kombination mellan främlingsfientlighet och auktoritära inslag, lydnad. Man får inte missakta landet och så, den typen av formuleringar som vi annars mest känner igen från auktoritära regimer. Tillsammans med en väldigt typisk moderat, skulle jag säga, ekonomisk politik. Privatiseringar, neddragningar i offentlig sektor. Det är ju så här att med de här prisökningarna, om vi inte satsar väldigt mycket nu på vården, skolan och omsorgen, så kan vi bara om 3-4 månader se kraftiga neddragningar i våra kommunala och regionala verksamheter. Alltså massuppsägningar. Och det nämns inte i det här avtalet. Och då märker jag, här bryr man sig inte om svensk välfärd, här bryr man sig inte om arbetslöshetsbekämpning, utan det handlar bara om att försämra i välfärden. Och det vill vi absolut inte göra.